Hotell Romantik är programmet där 24 singlar, alla över 65 plus, letar efter den rätta. De kärleksstörstande deltagarna i SVT's reality möts på ett slott i Portugal där de får tillbringa en vecka tillsammans. En av deltagarna är 85-åriga Kerstin Stålhammar som blivit en riktig tittarfavorit den här säsongen, som är den andra i ordningen. I ett avsnitt blev Kerstin och Klaus utsedda till kvällens par. De fick då bege sig till en strandvilla utan övriga deltagare i programmet. TV-tittarna fick sedan se hur de båda badade nakna i havet, ett minne som Kerstin vårdar ömt idag. Färgstarka profilen Anna Evelund har också letat sig in i tittarnas hjärtan under säsongens gång. Hon menar att det viktigaste under dejtarna är att ställa frågor till motparten. Man ska inte framhäva sig själv så mycket när man träffar någon. Man borde vara mer intresserad och ställa frågor som man kan besvara. Det måste ju bli en dialog, inte en monolog som det är hela tiden i generationskaran som jag umgås med. 100 frågor och jag får inte en fråga tillbaka. Kararna borde verkligen skärpa sig. De är så egotrippade. Att man överhuvudtaget är intresserad av karar är ju jättekonstigt egentligen, säger Anna i en intervju med magasinet Femina. I programmet deltar också skådespelaren Lotta Ramel. En annan skådis som följt programmet framför tvn är Rolf Lassgård. I en intervju med nyhetsbyrån TT berättar han nu om sina intryck av andra omgången av Hotell Romantik. Och 69-åringen, aktuell med den danska filmen Möte i Rom, där han spelar huvudpersonens gamla konstlärare, är inte imponerad. Jag har tittat väldigt lite och jag tycker faktiskt att all den charm som första säsongen hade gör att den här säsongen känns så tydligt regisserad enligt modellen, säger Lassgård till TT, enligt Aftonbladet. Han fortsätter, produktionen hade inte riktigt lika stora kontroll i fjol. Det är deltagarna man tycker om, inte hur de ska stötas och blötas enligt Robinson-konceptet. Där har det gått för långt. På söndagskvällen sänds det näst sista avsnittet i Hotell Romantik, och den här gången hamnar tilliten i fokus. Hur starka är säsongens par? De utmanas med akroyoga och en tuff rappelring ner i en grotta blir till ett riktigt bergsdrama. Sista kvällen betyder överraskning och det ingen trodde skulle hända sker, skriver SVT i sin tablåtext om avsnittet.